Än så länge så är de här på gång fortfarande. Och så klipper gräset så bra. Med såna finns här lite runt kring på olika ställen och sådär. Ja, det känns verkligen skönt att känna sig lite piggare nu. Det är väldigt stor skillnad för att säga när man mår liksom... När man känner sig helt slut och sådär på grund av... när det blir sådana här... infektion i kroppen och sådär på grund av sådana med tandbestyr och det där. Så att... Då när det var så här jobbigt och sådär, då var jag både frusen och sådär liksom. Då hade jag ingen lust ut att åka heller. Så jag tyckte... Nu är det kanske då... Lite kyla med att kolla så där på tempen där så såg och så där. Nu är det ganska svalare ute då. I sommaren nu som var då såg ut tempen här uppe någonstans. Så det var ju riktigt varmt. Men nu är det lite svalare tiden här nu. Så att det kommer bli ännu kallare kanske då. Så att jag hoppas att det kommer dröja innan det blir liksom... Sedan då. Att det sådär har kört sig för att det... Sådär så att det... Ja, det var tyst och lugnt här lite grann ute kring så det var skönt att komma ut en liten tur bara. Så. Man ser att det är höstens gula färg på träden, löven där. Oj! Det var en tändsmäll. Någon som fick så här tändsmäll i auguströt. Så kan det bli. Nu är klockan 20:54. Jag tror att jag ska fara hemåt nu faktiskt. Nu är det dags att fara hem och så att det. Men ha det bästa allihop och var rädda om. Hej hej! Har det bästa varje dag med. Ja, klockan är nu snart. Ja, snart 9:30 här. Men kanske 10-12 minuter eller sånt där. Jag har inte riktigt klart. Jag har ställt fram den klockan några minuter bara. Jag tyckte jag har bett att den går lite för foten. För sakta tänkte jag då. Den sån här klockan man kan dra upp här då med batterier. Så det är en sån där. Det är väldigt snyggt gjort faktiskt. Ja. Snyggt handarbete liksom såhär. Ja. Eller låg på maskin mycket sånt förstås. Så. Man ser alla kugghjulen såhär. Jag tycker det är imponerande. Det är liksom mycket snyggt. Och sen med, vad så kallade det stenarna där. Måste säga. Gloss. Nu blir det så konstigt. Så här, det var en öva som sa att det är väl fosfor antar jag som gör att det blir så här grönt. Det finns lite lysare som man tänder lys på den alltså. Så kan man köpa sådär. Så lyser det upp ett par tag. Så att ja, som sagt var det. Jag känner mig väldigt, väldigt nöjd. Men den här dagen idag har jag varit och spelat på ett äldreboende. Och där var de glada och så. Så att det känns kul. Och de sa välkomna åt de gamla där, eller då som. Så att och det var jätteroligt. Och fick glädje dem med musik och sådär. Så att sen har jag varit inne här på Ica och träffat lite folk och sådär och sådär och handlat och shoppat och sådär. Så att det känns skönt att jag fått grejat lite varje dag. Köpt frukt bland annat och sådana här blåbärssoppa och lite sånt där. Så att det är stor skillnad. Man får känna sig piggare nu och sådär. Så att jag är himla glad för det.
Så att, men som sagt, var tiden går och tiden tickar på. Man ser sekundvisan där, håller på sakta och snurra på. Men jag kan se att man tänder telefonen också där. Kolla, den där. Oj. Ja, det var inte så bra att tända den där. Jag håller den som spetsar sig där. Så att, men ha det bäst allihopa. Så att, så vad är de med? Ja. Hej hej.